tåget gått för England? Nja, knappast. Jag tror att 4 poäng räcker för avancemang oavsett placering. Nu ska ju England möta Slovenien. Ett England som har fått ganska mycket på skallen. Och det ska de ha. Jag tycker de har underpresterat. Gjorde ju en bra start mot Danmark och vad hände sen? Fyspunka. Southgate, han har lite att fundera på. Yttermittfältarna tycker jag har varit ett av bekymmer. Och det tänker jag på försvarsspelet som ändå är grunden på något sätt. Både Foden och Saka behöver hjälpa till mera centralt. Så det kanske är ett byte på gång där. Jag skulle verkligen se Palmer komma in istället för Saka. Det är en rörligare och mer kompetent spelare än Saka, måste vi nog säga. Så att det är ett byte. Sen letar han ju naturligtvis kompis där till Rice på mittfältet. Och Alexander Arnold har ju fått sina chanser och det kommer ett byte där. Om man väljer Uniteds Maino så är det ett okej byte för min del. Sen är det ju lite så tycker jag att Bellingham efter sin fantastiska start där inte glänste speciellt mot Danmark. Och det behövs nog lite ordning och reda där, alltså försvarsspelet. Ska han spela liksom upp med Kane eller ska han vara nere i backlinjen och fara? Ja, lite ordning på Bellingham så kan han hitta. För jag tror nämligen att trots att Slovenien har verkligen imponerat, de är obesegrade och spelade ju riktigt, riktigt bra senast. Det finns ju några riktigt bra och intressanta spelare, naturligtvis målvakt Oblak, men också mittbacken där från Udinese, Fiol, och sen tyckte jag ju de där två killarna längst fram, Sesko och Porar, har verkligen varit bra. Krasenic tror jag han heter, om jag uttalar rätt, högerbacken, alltså han som far omkring där på i högerkorridoren, har varit riktigt bra. Intressant coach också i Keck. Så att Slovenien är inte att leka med, men mitt tips för den här matchen blir ändå att England, precis som Belgien, snäppar upp ett rejält hack. Och då ska de vinna den här matchen och jag tror de gör det med 2-0. Och jag tror att Harry Kane, också som har fått lite på skallen här framförallt senaste matchen, kommer tillbaka och leder England till seger. Han kommer att göra ett mål i den här matchen och jag skulle inte förvåna mig om Bellingham med någon djupledslöpning sätter ditt andra målet. Ja, där har ni tipset. England vinner 2-0, Kane absolut och kanske till och med Bellingham netar och då vinner England och är vidare till slutspel. Ha en jättetrevlig kväll, det blir en kanonmatch att följa och alla ni som gillar England, jag tror att ni kommer att vara jätteglada när den här matchen är över. I en feber i bettingstugan, vi satsar och vi tror. Med hopp om stora vinster, vi skriker och vi bor. I fotbollens magi, där drömmar blir till. I bettingstugan lever vi och allting känns så kul.